Hallå där, Joel Landberg heter jag och jag ska prata lite grann om blankvers som är ett versmått, alltså ett slags rytm som man kan ge sin dikt och som betyder att varje rad har 10 stavelser. De kan vara 11 om det krisar 9. Och 5 av dem, varannan, ska betonas. Det finns förstås en risk att det blir styltigt ifall man deklamerar allt för strikt. Men om man bara framför dikten mänskligt kan blankvers kännas fullständigt naturligt. En rytm som bara finns utan att märkas. Men vad är grejen med att skriva vers? Jo, det kan vara väldigt lärorikt att börja tänka på hur språket låter och tvingas byta ut ett ord ibland när innehållet anpassas till formen. Och har man tur så låter det ju bra.